såna marscher med vetrarutbrott, sommarutbrott till så smått borster till mer eller mindre allt sammans höjlarsutbrott nu. Koi får han upp urslig. Finnar kastar bara bästa spelet. Det är alltid 1, 2, 3, 4 finnar topp 20 världens spel. Fortsätta sitter allt samman. Ja, men tar det 30 år som Gilli Brend trappar ner så gånger allt gal i kroppen. Så han är så alla såna karriärer tränar rätt, lever rätt. Det kommer släkt inte Danmark aldrig i mån till Ärastrandet. Men det är ganska mera utvändiga i skiftet, man säger att han är 20 av välja organic. Det tar man för all in i söndagsrött. Man vet att det är bäst. Och det skiljer oss med att några är bättre och ja, men väl definierar jag 18 nog större och så att det Hoyvík blev handbollsspelare så går i Västmanland till oss ett dyrskaj på grund av en person ja. Hoyvík dominerar i Ashton kvinnlig handboll i Aravisa och hej. Uppgåvan är att sucha är avrik för det så som man kan sucha glädjen och att komma och göra. Det är ett intressant perspektiv som man som fotboll som borde diskutera. Det är simpelt än nog börjar nog på fyra. Det är väl liksom accessorer och helt inte fotboll som så men alltså visst Hade varit senaste åren. Tack för er tid. Jan Bjarnason, här är Syska, Peter Klevensen och Magnamor. Rockar vi här som drar kaffe efter den.